Hundratals svenska semesterresenärer som bokat resor med flygbolaget Primera Air är fast på Arlanda flygplats sedan igår. Också i Barcelona och Alicante är resenärer strandade. De väntar på att få komma hem till Sverige och har fått sina flighter med Primera Air framskjutna gång på gång sedan igår. Och på Arlanda har många nu väntat i över 30 timmar. Det som är värst är ju bristen på information. Alltså, alla kan ju hamna i någon form av trubbel eller problem, speciellt om det kanske är tekniska problem. Men när man inte får någon information överhuvudtaget, då tappar man ju helt förtroendet för resarrangören. Och Axel Ellung finns med från Arlanda flygplats. Axel, vad är orsaken till att folk inte får komma iväg på sina resor? Ja, eftersom att flygbolaget inte svarar och ger några raka besked så vet man inte exakt varför man fortfarande inte har kommit iväg. Resenärer som jag pratat med här på Arlanda säger att de har fått flera olika svar. Allt från att det beror på tekniska problem till att man väntar på nya ersättningsplan. Men så länge bolaget inte svarar så vet man inte varför man inte kommer iväg. Och hur länge väntas de bli sittande? Ja, de som har väntat längst, de är ju uppe på väntetider på över 30 timmar. Vi har över 500 människor som väntar här och tavlor på Arlanda visar att man ska vara, att vissa flighter ska komma iväg. Men än så länge så vet man inte hur det blir med det, så att det finns inga klara besked på när det blir avgångar och om de överhuvudtaget kommer komma iväg. Och du har själv varit i kontakt med Primera Airs huvudkontor i Riga. Vad fick du för intryck? Ja, under dagen så har jag ringt dit och pratat med dem och försökt få något sorts svar på varför det är så långa förseningar. Där ber man bara få återkomma, man blir hänvisad runt och kan inte ge något tydliga svar på varför det är förseningar. Så att det ger ju inget seriöst intryck när man pratar med dem på kontoret i Riga.